Jag ska här bestämma koordinaterna för mittpunkterna på de sträckor som har ändpunkterna 2, 3 och 7, 15. Och då använder jag mig av mittpunktsformeln som står i formelbladet. Så mittpunktens x-koordinat, den får jag ut xm på det här sättet då. Det är då x-värdet i punkten 1 och vi kan väl för enkelhetens skull säga att det där är punkten 1 och det där är punkten 2. Så x1 plus x2, alltså 2, adderat med 7, delat med 2. Det här blir då 9 delat med 2 som är detsamma som 4,5. Så mittpunktens x-koordinat är 4,5. Sedan har jag mittpunktens y-koordinat, så ym då blir då y-värdet i punkten 1 som är 3 adderat med y-punkten i punkten 2 som är 15 delat med 2. 3 plus 15 det är 18. 18 delat med 2 det är lika med 9. Så svar, mittpunkten har koordinaten 4,5 och eftersom att jag använt kommat här så måste jag ta till ett semikolon 9. Så där har jag mittpunktens koordinater.